Hej allihop, jag heter Tony Irving och du är nu aktivt inom Tony och Cissis socialdansskola. En av de viktiga saker du behöver vara medveten om är just det här vi kallar för dansriktningen. Och den dominanta riktning vi har för allting vi gör i socialdans, märker jag säga socialdans, inte tävlingsdans och folkdans och gammaldans, är just socialdans. När vi dansar social, den huvudriktning är vänster. Och den här börjar med dansriktningen. När jag kliver upp på dansbanan och jag går framåt och jag svänger vänster. Oavsett var jag kliver upp på dansbanan så ska jag gå framåt och svänga vänster. Och när jag tar den här framåt vänster sväng runt dansbanan så skapar jag en flöde. Och den flöde är motsuls. Så när vi dansar socialdans, vi kontinuerligt i de danserna som förflyttar sig har en motsulsflöde. Den flöde kan jag röra mig baklänges i, sidledes i, jag kan till och med gunga i den. Men ändå så är syftet att vi rör oss motsuls. Nu det här framåt och gå vänster, det är inte unikt för dansen. Vi gör det på löpbanan inom idrott. Du gör det varje dag när du går till Ica, Coop och mängder med andra butiker. Att du går igenom butiken genom att gå framåt och svänga vänster. Den här vänsterregeln den präglar också hur långt vi förflyttar oss. Dansar jag längst ut på banan, här har jag det största möjliga förflyttningen. Kliver jag in lite grann och dansar i en cirkel så har min cirkel en lite mindre omkrets än den yttersta banan. Och dansar jag mitt på dansgolvet och svänger vänster så går jag ingenstans. Så när vi kliver upp på dansbanan det är väldigt viktigt att jag och min partner redan från början bestämmer vilken typ av dans vi kommer att dansa och hur vi kommer att förflytta oss. För dansar jag längst ut och inte förflytta mig tillräckligt då kommer alla andra dansare på golvet vara irriterade med mig. För jag följer inte dansriktningens grundprinciper. På samma sätt om jag dansar mitt på dansbanan och vi vill förflytta mig. Alla som vill stå och dansa på plats i mitten kommer att vara irriterade. För jag bryter mot en grundregel. Så det här med dansriktning är väldigt viktigt och att det är en vänsterregel som styr. De andra vänsterregel finns i vår fattning och det finns i grundsteget. Så lär dig allting från vänsterprincipen så blir det väldigt enkelt.